Och där hör jag det jättebra. Nej, det har gått bra med hörningen. Det är ju skönt. Ja, men det är bra. Mm. Den här då. Teknisk sträcka med många svängar. Sten överallt. Kör på vägen. Lurigt med tempoväxlingar. Ja. Både dubbelvarning och trippelvarning är inne. Det är det också. Ja. Mm. Två dubbel och en trippel. Nej, de är för tungstyrda. Han var inte så enkel 99, vet du, när man kom från V4. Det var ju en väldigt snäll bil att köra. Med den bakaxeln mjuk som följde med, du vet, det släppte ju knappt på. Nej, precis. Och så 99 blev väldigt tvär. Och så var det ju golvväxel osynkat och det var mycket nytt då. Ja, det är klart. Du ser, det är ju inga juniorer någonstans knappt. Det är ju pensionärerna som har tid. Vi har ju tid. Jag menar, det är de som förstår det här med, ja. Med ideellt arbete tyvärr. Ja. Är det så här hela vägen? Tackar. Gräs i mitten. Det är grejer det. Du tror, nu får de ju hyvlat här. Det blir det fint sen. Då kör vi rally. Fokus, Ola. 10. 5. 2. 1. Start till svag höger minus. Full vänster. Medium höger minus över krön. 30. Och medium vänster över krön. Nyper tvär plus. Alltså nyper tvär plus. I medium höger över krön. Till tvär vänster plus. 50. Och K vänster. Och till sen öppen vinkel höger. Över krön halvlång. 30 och medium vänster plus. 30 och medium höger minus till medium vänster plus. Och tvär höger plus över krön till tvär vänster minus. Till full höger. 100. Och sen är det svag höger till tvär vänster lucka över krön. Alltså tvär vänster lucka över krön. Och medium höger lång nyper tvär. 50. Och sen medium vänster minus. 30 och svag höger öppnar och linnar över krön till full vänster. 80. Och så är det pass upp litet krön till håll vänster över krön. Medium höger plus och medium vänster. Trångt lång. Till svag höger över krön till svag vänster. Nyper medium. Nyper medium. Krön till svag höger. Lång. Nyper medium. Svag vänster. Och 100. Och sen är svag vänster över litet krön, halvlång 40 och svag höger över litet krön. 40 och tvär vänster plus håll inner över krön till öppen vinkel höger. Öppen vinkel höger kommer till K höger. Och medium vänster plus. 60, kort medium höger till öppen H0 vänster. 30. Snyggt, Ola. Svag höger över krön. Nyper K. Nyper K. Och medium vänster plus över krön. Och 50. Och kort medium höger plus och K vänster. 30. Svag höger till tvär vänster. 50. Och krön i svag höger. 80. Och medium vänster. Medium höger plus. Till medium vänster över krön 100. Och K vänster. 50 över krön. K höger till medium vänster. 50 och K vänster. 30 kort svag höger. Och medium vänster. Till svag höger över krön 40. Och medium vänster över krön dubbelvarning. 60 tvär vänster ner över krön och trångt. Alltså tvär vänster ner över krön och trångt. Till pass kort medium höger och tvär vänster. Trångt och sen K höger. Krön och öppen vinkel vänster i vägskäl. Öppen vinkel vänster. 40 och K höger. 30 och tvär vänster. Alltså tvär vänster. Till svag höger. Krön medium vänster.
40 och medium höger. 50 och på vänster. 50 och medium höger. Nyper K, Nyper K. Till medium höger. 30 och svag vänster, ner till CNK vänster. CNK vänster. 40 och medium höger. Till medium vänster. Och medium höger, nyper. 40. Och medium höger över krön. Smalt 40 och medium höger minus. Och sen är det svag vänster över lyft. 60, krön till medium höger. Svag vänster över långt krön, nyper K. Är det svag vänster, alltså svag vänster över litet krön, nyper K. 50. Och svag höger till öppen vinkel vänster vägskäl. Alltså öppen vinkel vänster vägskäl. 40 och tvär höger. Till svag vänster, 30 öppen vinkel vänster. Alltså öppen vinkel vänster. Till full höger. 60 och svag höger, nyper något till lyft. 80, kort svag höger. Trippelvarning, 80, svag höger över krön och medium vänster, trångt. Alltså trippelvarning, 80, svag höger över krön, medium vänster, trångt. 30 och medium vänster. Och 60 och full vänster. Och 60 och svag vänster till pass. Svag höger, nyper vinkel i över krön. Sten ytter, nyper vinkel över krön. Sten ytter i K vänster. 50 och medium vänster. Och 60 och lyft i K vänster. Alltså lyft i K vänster, sten ytter. 40 och tvär höger. Och tvär höger där. Och 100. Och så är det svag vänster med litet krönpass till kort K höger över lyft. Alltså kort K höger över lyft. Till medium höger. Och svag vänster. Till krön och svag höger och tvär vänster och sten inner. Svag. Och 40 och K vänster. Över krön, K vänster. Och svag höger, 80. Dubbelvarning, full vänster till kort medium höger och svag vänster. Och tvär höger. Medium höger här. Ja, tvär höger, ner över krön, öppna och nyper. Det blir nog vägbyte, va? Inte. Hårdhåll vänster i vägskäl. Höger, va? Höger. Höger, förlåt. 100. Och sen är svag höger, minus 150. Svag vänster, halvlång. 60, litet krön. 150. Och tvär höger plus över krön. Alltså tvär höger plus över krön. 40 och krön. Och 180. Och svag höger minus till medium vänster. Medium vänster, 80. Och full höger över krön. 80 och full vänster. 80 och svag höger. 80 och medium vänster. Och 100. Och sen är svag höger minus halvlång över litet krön. 50 och svag vänster till tvär höger förbi vägskäl. 40. Sen medium vänster minus. 40 och medium höger. Till medium vänster. Öppnar över krön. 60 och full höger över krön. 50 och tvär höger. Full höger, 50 och tvär höger. Alltså tvär höger. 60 och svag vänster minus. 50 och full höger. 60. Och svag vänster minus över krön 60 och sen tvär höger halvlång. Alltså sen tvär höger halvlång. 40 och litet krön. Och öppen vinkel vänster i vägskäl. Öppen vinkel vänster i vägskäl. Över litet krön. 80 och tvär vänster minus. Alltså tvär vänster minus.
till medium höger minus. Och 80 över litet, 80 över krön och medium vänster plus öppnar till håll mitt över krön. 50 och full vänster. 100 och full vänster, 40 och full höger över litet krön, 120 och svag höger över krön, håll inner, 60 och svag vänster minus, 50 och svag höger, 40 och medium höger upp i vägskäl, alltså medium höger upp i vägskäl. Här har du medium höger upp i vägskäl, full vänster över krön, 60 och medium höger över krön, 60 och svag vänster, lång pass, nyper K. Här, svag vänster, här, nyper K. Del av mig. Den här nyper K. 30 och sen K höger. Sen har du sen K höger här. Minus lång, nyper något. 30 och medium vänster plus över krön. 50 och medium höger. 50 full vänster. Och 60 och tvär vänster. Alltså tvär vänster till svag höger, öppnar och nyper något. Och tvär vänster plus till medium höger plus. 60 och medium vänster till K höger. Alltså medium vänster till K höger. Och svag vänster. 60 och krön till svag vänster. 50 och svag höger över krön, 30, pass K höger, pass K höger. 40 och medium höger plus, nyper minus, 100. Och håll mitt över litet krön till tvär vänster minus. 50 och medium vänster minus, öppnar 50 och medium vänster, pass nyper K plus. Sten ytter och tvär höger, öppnar och nyper något. 40 och medium vänster plus 100 och sen öppen vinkel vänster över krön, öppen vinkel vänster över krön, det är öppen vinkel höger, trångt och 50 och full höger, litet krön till medium vänster plus 120 och sen har du K höger plus trångt, alltså K höger plus trångt. 60 och tvär vänster minus förbi mål, 120 och medium vänster över krön, hyper tvär plus till stopp. En liten miss hade jag med växel, men annars tycker jag det gick jättebra. Det gick jättebra här inne. Ja. Ja, det var en rolig sträcka också. Och den var jätterolig. Det var skit. Ja. Tusen tack, fan vad roligt. Ja, tack själv Ola, det här var väldigt lärorikt. Ja, det du kan lära dig är väl att man inte tar saker så allvarligt. Har ni koll? Har ni koll på alla nu? Thank you.